försöker man valla pucken och det blir farligt av det hela. Smart spel här då, Arnesson. Det blir biljardstuds. Oj, oj. Pucken är fri och hög returen i mål av Mastomäki. Och det är 1-0 för Örebro efter 5-19. Här får man in spelare på mål när Mastomäki gör säsongens andra fullträff. Hansson, en annan. Ekestål Jonsson, skott. Det är en magi! Sjödin ska ju bara göra 1-1. Jag tänkte att så är han... Där står Sjödin och jag tänker, oj. Men kolla på den klubban utav Seppele. Ja, men du... Ja, du. Wow. Peter och Seppele räddar ett garanterat baklängesmål. Linus Sjödin måste ju undra, vad hände här? Vunnen tekning ger Lukas Ekestål Jonsson pucken över till Felix Nilsson som hittar det här spelet och Kapla emot Dickinson pucken. Oh. Utlockad målvakt, 1-1 i matchen. Linus Sandin signalerar för mål efter många missar. Nu träffar han.